Swedavia är flygplatsbolaget som tänker bortom flygplatsen. Vi vill göra mötet mellan människor enkelt. Vi vill göra stora avstånd små. Genom våra flygplatser bidrar vi till den tillgänglighet som Sverige behöver för att underlätta resande, affärer och möten inom Sverige, i Europa och i hela världen. Vi är stolta över att veta att Swedavia är en del av den nationella och den internationella kollektivtrafiken. Vi är cirka 2500 medarbetare som tar hand om över 31 miljoner resenärer på någon av våra flygplatser varje år. Det är 2,6 miljoner resande varje månad. Det är över 86 000 en enskild dag. Vi på Swedavia är våra medarbetare. Med pålitlighet, stort engagemang och med ett nytänkande och välkomnande sätt fyller vi flygplatserna med innehåll som matchar resenärernas och kundernas behov. Vi strävar därmed att utvecklas till ett bolag där allt vi gör präglas av våra värderingar med högsta tänkbara service vid flygplatserna. Vårt mål till 2014 är att öka nöjdheten både bland medarbetare och resenärer till 80%. Swedavias flygplatser är förebilder och världsledande på att driva klimatsmarta flygplatser. Och det tänker vi fortsätta att vara, nu och i framtiden. Vi vill att människor ska flyga med gott samvete. Därför tar vi sikte på att vara världsledande även i hållbarhet. Som goda grannar gör vi allt vi kan för att minska vår klimatpåverkan, samtidigt som vi vill öka tillgängligheten för så många som möjligt. Ett Swedavia som tar miljöansvar och får utvecklas bidrar till ökad tillväxt, fler jobb och därmed bättre välfärd runt flygplatsen, i flygplatskommunen, i regionen och i hela landet. Via våra flygplatser kommer Sverige ut i världen och världen till Sverige. Flyget behövs på längre sträckor här hemma och utomlands för handel och tillväxt, för kultur och utbyte. För släkt och vänner, för nöjesresor och semester. Tillsammans för vi världen närmare.